Detta är det tredje avsnittet i PowerPoint-presentationen om Bibelns kronologi. Tidigare har jag försökt visa att vi kan förvänta oss att den bibliska historien är 6000 år plus ett tusenårigt gudsrike. Och i den här avdelningen så ska jag visa att de där 6000 åren faktiskt finns i Bibeln. Jag vill varna lite för att det kommer att bli ganska detaljerat och ganska mycket siffror att hålla reda på. Så att om du inte är intresserad av att gå in på djupet så kan du gott hoppa över den här delen och istället lita på att matematiken faktiskt visar att alla de där åren finns där. Innan vi går in på de exakta tidsberäkningarna så vill jag repetera den notation eller den karta som jag kommer använda för att beskriva den här kronologin. Och det är den ni ser på bilden här. Den har ett antal händelser och mellan händelserna så ligger det ett antal perioder på det här sättet. Och de perioderna finns tidsatta i Bibeln och de har jag ritat som tidsklossar här nere. Och eftersom de där tidsklossarna biter varandra i svansen, de ligger i en enda sekvens utan luckor emellan, så kan vi sätta ihop dem till en tidsaxel och det är den som är den svarta här i figuren. Och annumundi där då, det betyder år efter skapelsen, så att allt vi räknar i är år efter skapelsen. Jag betonar också att tiderna inte är linjära. Och med det menas att en enskild tidskloss kan vara allt ifrån 2000 år som här i början på historien till ett enstaka år som den är här borta i slutet av historien. De gula fältena, D och V, det står för Daniels årsveckor. Sen finns det också grå fält i den här figuren och det har ni inte sett tidigare. Och de grå fälten, till exempel det här på 500 år, det är tilläggsinformation till skillnad mot de cerisa eller lila fälten som är något jag kallar för den kritiska linjen. Och den kritiska linjen, det är sådana tidsuppgifter som vi behöver för att kunna få fram en total längd på hela historien på 6000 år plus 1000 år i slutet då. Medan de grå fälten, tilläggsinformationen, de behövs inte för att få fram den här summan på 6000 år. Däremot så kan de vara värdefulla av andra orsaker, till exempel att de kan bekräfta den kritiska linjen. Eller vi kan använda dem för att räkna fram att händelser hamnar på jubelår eller andra saker som är viktiga i den här kronologin. Jag vill också att ni ska lägga märke till en sak och det är att de här pilarna, de pekar i slutet utav tidsperioderna i början av historien, men i början av perioderna i slutet av historien. Så att titta här till exempel på Isaks födelse. Den ser ni att den pekar i slutet på den här perioden här. Och den infaller på ett jubelår och därför är den mörkblå. Och jag har också märkt ut slutet på den perioden som ett mörkblått streck. Och det är även här nere på själva tidsklossen. Och det beror på att jubelåren infaller ju vart 50:e år. Alltså årtal som slutar på 49 eller 99. Och eftersom, om ni ser den här kronologin här, så börjar nästa tidskloss börjar år 2100. Och det betyder att den förra slutar år 2099. Och 2099 är ett jubelår. Så att eftersom judarna räknar inklusive och jubelåret avslutar en jubelårsperiod och inte påbörjar nästa, om man säger så, så pekar de här pilarna i början av historien. De pekar i slutet av de olika perioderna. Icke så i slutet av perioden av historien med början i Jesu korsfästelse. Där kan ni se att pilen plötsligt börjar peka i början på nästa period. Och det här är inte jag som har slarvat när jag har ritat det här, utan det här har en vikt för att vi faktiskt ska kunna vara exakta när vi räknar på de här tiderna. Det står nämligen när i profetierna om Daniel eller om Daniels årsveckor, så står det att
Jesus ska korsfästas efter den 69:e veckan, alltså efter den 69:e veckan. Och den 69:e veckan, den slutar här, det vill säga den slutar i slutet på den här tidsperioden. Men Jesus korsfäst efter den, det vill säga i början på nästa tidsperiod. Och därför pekar den här tidspilen i början på nästa period. Och den här minutiösa noggrannheten, den kommer vi att behöva, för att den ekvation vi kommer att lösa framöver, den är exakt. Vi kommer att få exakt 6000 år. Och missar vi då så att något år halkar på ena eller andra sidan utav en sån här gräns mellan de olika perioderna, då kommer det inte att stämma för oss. Den här bilden, den visar de första 2000 åren av bibelhistorien. Och den kan vi veta någonting om eftersom det finns genealogier i Bibeln. Det vill säga släkttavlor eller släktlister. Och i de här två kapitlen, då, det femte och elfte kapitlet i första Mosebok, där finns såna här genealogier, allt ifrån den första människan Adam fram till Abraham. Och i de här genealogierna så finns det uttryckt både hur gamla de här patriarkerna var när de dog, men det står också hur gamla de var när de fick nästa son i släktlinjen. Och därför har jag i den här bilden både angett hur gamla de blev, och det har jag gjort genom staplarnas längd. Och jag har också kunnat lägga ut staplarna i tiden genom att använda den information som vi kan få hur gamla de var när de fick sin nästa son. Om vi börjar med Adam då, så föddes han naturligtvis, eller föddes, han skapades år 0 efter skapelsen. Han skapades ju på skapelsedag 6. Och Bibeln säger att han blev 930 år. Och det gör det att stapeln slutar här vid årtalet 930 år annumundi. Och det står också då att Adam, han var 130 år när han fick sin son då, som var Seth. Och Seth var 105 år när han fick sin son som var Enos. Och på motsvarande sätt så kan jag då lägga ut de här staplarna i tiden ända ner till Abraham som föddes här nere. När jag gör den här beräkningen så är det viktigt att dra av ett halvår per generation. Och det beror på det att det är inte någonting som säger att patriarkerna fick sina söner exakt på sin födelsedag. Utan när det står att Adam var 130 år när han fick Seth, så betyder det att han var på sitt 130:e levnadsår. Judarna, de räknar ju inklusive. Han var alltså mellan 129 och 130 år. Och för att då få den här beräkningen så exakt som möjligt, då bör vi dra av ett halvår i snitt per generation på de här patriarkerna. Och gör vi den beräkningen då, så finner vi det häpnadsväckande att Abraham, han föds år 1999 och ett halvt år efter skapelsen. Och det är ju ett jubelår eftersom vi tidigare har sett att jubelår slutar på 49 eller 99. Så Abraham, han föds det 2000 året efter skapelsen som är ett jubelår. Nu är ju det här inget som vi kan hävda att vi har bevisat. Och det beror ju på det att vi har gjort en del statistiska antagandena i den här beräkningen. Det är ju inte säkert att snittet ligger på exakt ett halvår per generation. Men från det att när vi gör motsvarande övning i resten av kronologin, alltså i Abraham och framåt, då kommer vi att finna att det behöver vi inte göra några statistiska antaganden för att kunna visa att de här händelserna inträffar på jubelår, eller att skapelsen är exakt 6000, eller att historien är exakt 6000 år. Och eftersom Gud har varit så noggrann att från Abraham och framåt se till att allting är beräkningsbart med exakthet, så skulle det förvåna mig om inte historien fram till Abraham innehöll samma noggrannhet. Och vi ska också komma ihåg att med de här antagandena som jag har gjort med det här halvåret, då hamnar vi exakt där vi bör för att Abraham ska vara född på det här jubelåret.
Slutgiltigen då så finns det några årtal i den här figuren som det finns en stjärna på. Det har vi ett här till exempel, att Noa var 502 år när han fick sin son Sem. Och vi har det här nere att Tera var 130 år när han fick sin son Abraham. Och de där stjärnorna, det betyder att de här årtalen inte finns specifikt uttryckta i Bibeln. Utan man måste använda andra bibliska, jag betonar bibliska årtal för att räkna ut dem. Och den beräkningen har jag gjort här. Jag går inte igenom det i detalj eftersom det blir lite för komplicerat. Men är du intresserad så pausa videon och gå igenom de här siffrorna själv så kommer du finna att de stämmer. Och framförallt så vill jag betona sista raden där. Märk att Gud inte har lämnat någonting åt gissningar. All data finns där för att vi ska kunna veta hur lång historien är. Den förra bilden den slutade vid Abrahams födelse och den här bilden börjar med samma händelse här. Och det första som sker kronologiskt det är att Abraham får sin son Isak och det får han när han är 100 år gammal. Och det innebär att vi har en 100 års tidsperiod här och den leder fram till Isaks födelse här. Och eftersom Abrahams födelse var på ett jubelår och jubelår är 50 år så innebär det att 100 år senare så är det ett nytt jubelår och Isak föds alltså på ett jubelår. Nästa period är 400 år och den säger så här att Abrahams efterkommande, och nu räknar vi alltså från Isak, det är inte Abraham själv utan hans efterkommande börjar ju med Isak. De ska bo som främlingar i ett land som inte är deras. Man ska göra dem till slavar och förtrycka dem i 400 år. Då har vi alltså här med start i Isaks födelse, 400 år. Och när slutar slaveriet? Jo, det är när de går ut ur slaveriet ur Egypten, alltså uttåget Exodus här. Nu brukar man ibland tolka den här versen som att det är tiden i Egypten som är 400 år. Men det är, menar jag, tiden som man är främlingar. Och främlingar var man redan i Kanans land. Det kan ni se till exempel i första Mosebok 28:4 eller Hebreerbrevet 11:9. Där visar det att begreppet främlingar, det är man alltifrån. Det är man också i Kanans land, inte bara i Egypten. Och därför ska den här perioden räknas från Isaks födelse, inte från när man kom till Egypten. Sen står det vidare att i det 480:e året efter det att Herrens barn drog ut ur Egypten, det är alltså Exodus, då började Salomo bygga på Herrens hus. Här har vi de 480 åren och här har vi templet som nu börjar uppföras. Sen tog det ytterligare 20 år att bygga templet och Salomons egen bostad, kungahuset. Salomon byggde alltså på templet i 7 år och det tog ytterligare 13 år innan Salomon fick sitt eget hus färdigt. De 20 åren har vi här till dess att templet är färdigt. Sen finns det också ytterligare en tidsuppgift under den här tiden. Som jag har markerat med grå här nere ser ni. Och grått är som jag sagt tidigare, det ligger inte på kritiska linjen. Det vill säga att vi behöver den egentligen inte för att räkna fram att historien är 6000 år. Men vi behöver den till exempel för att visa på jubelår eller på andra egenskaper. Eller för att bekräfta att vi har räknat rätt när vi har räknat på den kritiska linjen. Det står så här i Apostlagärningarna att detta folks Gud utvalde våra fäder. Och gav deras land i arv åt sitt folk. Och det tog omkring 450 år. Det är de här 450 åren vi har här nere. Den här perioden den börjar med Isak. Eftersom det pratas om att Gud utvalde våra fäder. Och de utvalda är i Paulus terminologi alltid Isak och framåt. Det är inte Abraham själv. Och det beror ju på det att Abraham hade ju fler söner som inte var utvalda. Han hade ju Ismael också som inte var utvald. Och därför så ska vi räkna den här perioden från Isaks födelse och ingenting annat.
Perioden slutar när folket får landet i arv, som det står här. Och när det är inte vid när man går över Jordan, alltså när man börjar intagandet, utan det är när intagandet är färdigt. Och det kan man se när Gud instiftar jubelårskalendern, så säger han så här, att när ni kommer in i det land, då ska du helga det 50:e året. Jag har hoppat över en massa där som är oväsentligt för sammanhanget, men det är när man kommer in i landet, alltså när man har intagit landet färdigt, det är då man ska börja fira jubelåret. Och sen kan vi se från Andra Mosebok 23 att landet intogs inte med en gång, utan det tog tid. Det tog 10 år. Och det gör det att ni ser här att jag har ritat när kanan är färdigintaget. Det inträffar ett jubelår, och det är det första jubelåret som man firar. Och det kan också användas för att kalibrera jubelåren, för att jubelår fanns det ju redan, alltid från Abraham och Isaks födelser. Och här kan vi veta att det var jubelår, eftersom nu räknar vi bakåt i tiden. Förut har vi ju räknat så att säga från skapelsen framåt och sett att de här viktiga åren infaller på årtal som slutar med 49 och 99. Men nu vet vi att det är ett jubelår här när kanan är intaget, för det är första jubelåret man firar. Och eftersom det sker 450 år efter Isaks födelse, så måste, och 450 är delbart med 50, så måste även Isaks födelse vara ett jubelår. Då har vi alltså synkroniserat jubelåren. Och vi har också visat att även om inte folket firade jubelår före det att kanan var intaget, så har Gud hållit reda på jubelåren genom hela historien. Förra bilden, den slutade med att första templet invigdes, och det är här som den här bilden börjar, här borta. Och som ni ser i den där pilen så står det inte bara templets invigning eller att templet var klart, utan det står också Guds varning. Och det är den här varningen som Gud utfärdade under eller i samband med invigningen av templet. Han sa så här: om ni och era barn vänder er bort från mig, då ska jag utrota Israel ur det land som jag har gett dem. Det hus som jag har helgat åt mitt namn ska jag då förkasta från mitt ansikte. Alltså Gud varnar för två saker. Dels så varnar han för att folket ska bli utrotat ur landet, och dels varnar han för att templet ska bli förstört om folket ägnar sig åt missgärningar, alltså inte följer deras Gud. Båda de här sakerna hände här borta i historien. Där står att första templet förstört. Det var en händelse då den babyloniske kungen Nebukadnessar kom och förstörde Jerusalem, han förstörde templet och han tog folket i fångenskap till Babylonien. Alltså den här varningen som Gud utfärdar vid invigningen av första templet, den verkställs utav Nebukadnessar genom att han både förstörde templet och tog folket i fångenskap. Kan vi då veta någonting hur lång tid det gick mellan varning och verkställande utav varning? Ja, det kan vi. Och det kan vi ur den här profetian då, som finns i profeten Hesekiels bok. Så här säger Gud till Hesekiel att det ska vara ett tecken för Israels hus. Jag ska lägga deras missgärningsår på dig. Alltså missgärningsår, det är ju den missgärning som Israels folk gör mellan det att varningen kom till dess att verkställandet av varningen kom. Och den ska alltså läggas på profeten Hesekiel. Och så här säger Gud att du ska profetera mot det belägrade Jerusalem. Och det var det som hände i samband med att tempel och staden förstördes. Du ska lägga Israels folks missgärning på dig. Lika många dagar som du ligger så ska du bära deras missgärning, 390 dagar. Men han skulle inte bara bära Israels folk, utan du ska också bära Juda folks missgärning under 40 dagar. En dag för varje år. Jag har tilldelat dig en dag för varje år. Alltså totalt sett så var missgärningsdagar, eller var de dagar som Hesekiel skulle ligga, en på högra sidan och en på vänstra sidan,
390 plus 40 är lika med 430 dagar. Och en dag motsvarar ett år, säger Gud väldigt tydligt här. Alltså vi har 430 år som är de här missgärningsåren. Och det är de 430 åren här nere. Det är de som går mellan templets invigning då varningen skedde och templets förstörelse då folket blev tagna i fångenskap till Babylonien. Den här fångenskapen den varade i 70 år. Det står på flera ställen i Bibeln, bland annat här då i Jeremia 25, att hela detta land ska ödeläggas och förstöras och dessa länder ska tjäna Babels kung i 70 år. Det är de 70 åren vi har här till dess att fångenskapen slutade i någonting som kallas för Korers påbud som jag kommer till i nästa bild. Nu finns det också som ni ser en grå stapel här på 500 år. Och 500 är ju 430 plus 70. Alltså den här kritiska linjen den bekräftas med tilläggsdata, tilläggsbevis på ett ganska fantastiskt sätt tycker jag själv. Och det gör den i det här bibelordet. Det står att landet skulle få gottgörelse för sina sabbater. Det var därför de var i fångenskap, för att få gottgörelse för sina sabbater. Så länge det låg öde, alltså under fångenskapen, till dess att 70 år hade gått. Och vad menar då Bibeln med att de där 70 åren i fångenskap är ett sätt att för landet att få gottgörelse för sabbaterna? Ja, för att förstå det, då får vi gå till att Gud varnar faktiskt för det här redan vid Sina i berg, som är långt tidigare i historien. Då talar Gud till Mose så här i tredje Moseboken 26. Han säger så här att men er ska jag sprida ut bland hednafolken så att ert land blir till ödemark och era städer ruiner. Då ska landet få gottgörelse för sina sabbater under hela den tid som det ligger öde och ni är i fiendens land. Alltså Gud varnar att om ni inte sköter den här sabbatscykeln som Gud har stipulerat för landet, och det står i sammanhanget här att det handlar om en varning om de inte sköter det, då ska han sprida ut folket till hednafolken. Och det var precis det han gjorde när han spred dem till Babylonien. Och landet ska bli en ödemark och städer till ruiner. Och det ska ske för att landet ska få gottgörelse för de missade sabbater som inte folket har utfört enligt Guds kommando. Så att de 70 åren de var till för gottgörelse. Och låt oss då göra matematiken här helt enkelt. Den här perioden på 430 plus 70 år, den är ju på totalt sett 500 år här. Och 500 år är 10 jubelårsperioder eftersom det är 50 år i en jubelårsperiod. Varje jubelårsperiod har 7 sabbatsår i varje. Och det innebär att totalt sett har den här 500-årsperioden 70 sabbatsår. Så det innebär att folket slarvade med sabbaterna under de 430 åren. Då tog Gud iväg dem så landet fick fira sabbat, eller att han tog ut alla sabbatsår på ett bräde kan man säga. Och de sabbatsåren som landet borde ha firat under den här 500-årsperioden, de tog ut under de sista 70 åren när folket var i fångenskap och landet därmed tvingades ligga i träda. Vi har nu kommit fram till den del av historien där vi måste använda oss utav Daniels årsveckor för att kunna räkna på kronologin. Det är alltså de gula tidsklossarna i mina bilder. Daniel, det var en man, en jude, som blev tagen i fångenskap till Babylonien. Och han tjänade i den babyloniske kungens hov. Och i Babylonien så fick han motta profetier från Gud om vad som skulle hända i den kommande tiden, och då är den kommande tiden från Daniels perspektiv. Och så här säger han om när han fick motta den här profetian, och det var ängeln Gabriel då som var budbärare. Så här säger han: medan jag, och det är Daniel alltså, ännu talade i min bön så kom Gabriel till mig i flygande hast. Han undervisade mig och sa till mig:
Daniel, jag är utsänd för att ge dig insikt och förstånd. Så ge nu akt på ordet och förstå synen. Alltså ängeln verkligen markerade att nu är det viktigt, lyssna nu. Det här jag säger, det ska du lägga på minnet. Och vad säger då Gabriel? Jo, han säger så här till Daniel att 70 veckor är bestämda. De här 70 årsveckorna introduceras. Och en vecka, det är, har vi lärt oss utifrån judarnas jordbrukscykel, det är 6 år utav brukande av jorden och 1 sabbatsår då jorden skulle få vila. Och eftersom det här är 70 veckor så brukar man prata om 70 gånger 7 som är 490 år. Och det brukar man ofta använda i andra kronologiska beräkningar som ofta inte stämmer. Och det beror på det att då har man glömt en viktig detalj, och det är att efter var sjunde sån här årsvecka så skulle man ju lägga till ett jubelår. Och det måste man även göra när man räknar tider utifrån Daniels årsveckor. Så att den totala tiden är de där 70 veckorna gånger de 7 åren plus 10 mellanliggande jubelår som blir under den perioden. Som ger oss 500 år och ingenting annat. Det är den siffran som vi måste använda, och då kommer det här pusslet att gå ihop. De här 70 veckorna, de är bestämda över ditt folk och din heliga stad. Alltså vi pratar bara judar och Jerusalem och ingenting annat. Och de är till för att göra slut på överträdelse, fullborda syn och profetia. Och där finns det också andra saker som de är till för, som jag inte har tagit med här för enkelhets skull. Men det viktiga i sammanhanget är att de här sakerna, de fullbordas både vid första och andra ankomsten. Alltså de här 70 veckorna, de måste sträcka sig över båda Jesu ankomster. De börjar från det att ordet gått ut om att Jerusalem ska återställas. Och vad är det här för ord då? Jo, det är Korers påbud som det står här i pilen. Det här de 70 veckorna kickas igång. Och Korers, det var en perserkung. Judarna blev ju tagna till Babylonien utav den babyloniska kungen Nebukadnessar. Men sen så blev Babylonien intaget utav Persien. Och då var det perserkungen Koresh som tog över styret. Och när han fick reda på att det fanns judiska fångar i Babylonien så sa han till dem att nu får ni gå hem och bygga upp Jerusalem och bygga upp templet. Och det är det då som är ordet om att Jerusalem ska återställas. Och vi kan läsa om det i Esras första kapitel bland annat. Där det står så här att Herren påverkade den persiske kungen Koresh sinne så att han över hela sitt rike lät kungöra att den bland er som tillhör hans folk, och han i det här sammanhanget är Israels Gud, alltså det är Israels Guds folk, judarna. Han ska be sig upp till Jerusalem i Juda för att bygga upp Herrens, Israels Guds hus. Alltså här säger kungen att judarna får gå hem och bygga upp staden och templet. Och det är det då som är Korers påbud som startar den här de 70 veckorna. Veckorna är också bestämda till dess att den smorde försten kommer, och då ska det gå 7 veckor och 62 veckor. Och den smorde försten är naturligtvis Jesus Kristus. Och här står det 7 och 62 veckor, och det kanske är ett litet ovanligt sätt att uttrycka det på, men det som står härnäst är det som ska ske efter de 7 veckorna. Och då ska gator och vallgravar byggas upp igen trots svåra tider. Och det är alltså de 7 första årsveckorna som vi har här nere. Och observera nog noggrant att efter 7 veckor så måste man lägga till ett jubelår. Och det är det jag har gjort, märkt ut som den här blå stapeln här, eller slutet på stapeln. Och det gör att 7 veckor gånger 7 är 49 plus jubelåret. Det gör att den totala tiden på den här perioden är de där 50 åren. Och det innebär att templet och Jerusalem, det är alltså gator och vallgravar som ska byggas upp, de är återuppbyggda
50 år efter Korers påbud. Och eftersom Korers påbud var ett jubelår så är också Jerusalems och templets återuppbyggnad på ett jubelår. För det är ju verkligen någonting att fira. Men efter de 62, och glöm inte de sju första nu, veckorna, så ska den smorde förgöras helt utblottad. Och här pratar vi om Jesu korsfästelse. Han ska alltså korsfästas efter de sju första plus 62 årsveckor till. Och räknar man på det där så visar det sig att den här perioden innehåller 9 mellanliggande jubelår. Och det är de då som är utmärkta som de här blå staplarna under den här perioden. Och då kan vi alltså räkna ut när Jesu första ankomst är, eller första korsfästelsen är. Men märk noga att det pratas om att detta ska ske efter de 62 veckorna. Och det är orsaken till att vi hittills i historien har ritat de här tidspilarna som att de pekar mot slutet på tidsblockerna. Och det beror ju på att jubelåren är det 50:e året, alltså det är slutet på ett sånt här tidsblock. Men nu pratar vi om efter de här 69 veckorna. Och då hamnar vi alltså efter den 69:e veckan löper ut här i slutet på det blocket. Men efter de 69 veckorna, då är vi alltså i början på nästkommande block. Sen ska staden och helgedomen förstöras av folket till den första som kommer. Och det är här, det är alltså det andra templet som förstörs, det vi brukar kalla för Herodes tempel. Och det förstördes ju utav Titus, romaren Titus. Och rent sekulärt sett så säger man att det skedde år 70 efter Kristus. Och det tidsatt inte i Bibeln, det är bara att det ska ske efter det att den smorde försten förgörs. Och av historien så vet vi att Kristus korsfästes ungefär år 30 och templet förstördes 40 år senare, ungefär år 70. Sen fortsätter de här veckorna mot slutet på historien och pratar om att slutet kommer som en störtflod. Han ska stadfästa ett förbund med de många under en vecka. Om han i det här sammanhanget är Gud eller antikristus, det finns det lite delade meningar om och jag går inte in på det nu. Däremot kommer jag att göra det när jag kommer att prata om de yttersta tiderna i ett kommande föredrag. Men det viktiga i det här sammanhanget är att vi pratar om slutet nu och att den sista veckan, han kommer att stadfästa det här förbundet under en vecka. Det har vi här borta, den sista årsveckan. Och den är på 7 år. Och det är då som det här förbundet ska stadfästas. Och det är då som judarna kommer att komma tillbaka från sin exil. Alltså de är ju ute i någonting som kallas för diasporan idag. Och man har ju börjat återvända från diasporan tillbaka till Israel. Men det är då i början på den här sista årsveckan, den som också kallas för vedermödan. Det är då som judarnas återvändande till sitt land kommer att vara fullbordat. Och det är då som någon kommer att sluta det här förbundet med dem. Sen är det också viktigt att inte glömma att nu har det ju gått alla 70 årsveckor. Men efter var sjunde av dem, alltså även efter den 70:e, så måste vi lägga till ett jubelår. Och det har vi här borta, det sista jubelåret som är på ett år. Och vad händer då? Ja, det kommer i kommande bilder. Innan vi går in på vad det sista jubelåret är för någonting så ska vi dock titta på en tidslucka som finns i Daniels årsveckor. Och den tidsluckan, den finns här nere. Ni kanske kommer ihåg att de här tidsklossarna här nere, de fanns inte med på den förra bilden. Och det beror på att det är den här tidsluckan då som börjar när den 69:e årsveckan är klar här borta. Och den avslutas när den 70:e årsveckan drar igång, som är den sista årsveckan. Och det är en tid på 7 år, eftersom alla årsveckor är 7 år. Och den kallas också för vedermödan. Det är den tid som föregår Jesu andra ankomst, som kommer att vara en väldigt svår tid för judarna och även andra troende. Under den här
tiden under den här tidsluckan, då står den profetiska klockan stilla för Israel, brukar man säga. Och det beror på det att ni kommer ihåg att Daniels årsveckor var för judarna och Jerusalem enbart. Men nu när judarna är ute i förskingringen, i diasporan, då kan inte profetierna gå vidare utan klockan har gjort en paus. Och den kan starta upp först när judarna återsamlas till sitt land. Det är då som slutprofetierna kan dra igång igen och då startar också klockan. Nu har ju judarna börjat återsamlas redan idag, men klockan kommer inte att börja gå igen förrän det återsamlandet är fullbordat. Och det kommer alltså ske i början på vedermödan då, eller den 70:e årsveckan. Den här tiden den kallas för hedningarnas tider och det beror på det att evangeliet går ju ut till hedningarna under den här tiden. Det var ju judarna som var Guds folk under hela gamla testamentet, men nu har evangeliet gått ut och gällt även för hedningarna och därför kallas den för hedningarnas tider. Och hedningarnas tider slutar när klockan startar igång igen, för att då blir det ånyo judarnas tid, om man säger så. Den kallas också för diasporan, nådens tid, och ibland kallas den för den andra exilen, där den första exilen då är babyloniska fångenskapen och den andra exilen det är nu när judarna är utspridda bland nationerna. Tidsluckans längd är på 2000 år och det kan vi veta genom att studera Hosea, profeten Hosea i Gamla testamentet, som säger så här: att jag går min väg och återvänder till min boning till dess de erkänner sin skuld. Efter 2 dagar gör han oss levande igen. På den tredje dagen så låter han oss uppstå. Och nu ska vi komma ihåg att för Gud är en dag som 1000 år. Så att det här handlar om efter 2000 år eller på den tredje årtusendet. Då ska de här sakerna hända. Och vem är det då som går sin väg? Ja, Jesus citerar själv det här stället 6 månader innan hans korsfästelse. Så att han som går, det är Jesus. Och han kommer tillbaks efter 2 dagar, efter 2000 år. Eller på det tredje årtusendet. Det är så vi ska läsa den här. Och därför så förstår vi att gapet i årsveckan är 2000 år. Det finns också många realprofetier i Bibeln som handlar om vad som hände på den tredje dagen. Och vi har sett några av dem tidigare. Jag kan upprepa ett av dem och det är bröllopet i Kana. Och där är Bibeln väldigt noga med att betona att det skedde på den tredje dagen. Och vad var det som skedde på den tredje dagen? Jo, vattnet blev vin. Vattnet fick en ny natur. På samma sätt som vi kristna kommer att få en ny natur vid återkomsten då vi kommer att få våra uppståndelsekroppar. Om man känner en osäkerhet att den här tiden, den här luckan verkligen är 2000 år, då förser oss Bibeln med några parallella bevis. Och det är de 2 gråa tidsklossarna här nere på 40 plus 1960 år. Det är ett sätt att bekräfta att den här tiden verkligen är 2000 år. Så låt oss titta på var och en av de klossarna. Den första det är Jonatecken, som innebär att om 40 dagar ska Nineve förstöras. Och på samma sätt som det gick 40 år mellan korsfästelsen här och templet och Jerusalems förstörelse, på samma sätt så gick det, eller så varnade Jona för att det skulle gå 40 dagar till dess att Nineve förstördes. Nu säger man ju ibland att de här Jonatecken, det handlar inte om det här utan det handlar om Jesu tid i graven. Jag tror det är att det inte är en bra förklaring och låt mig försöka förklara varför. Jag ska börja med att sudda ut de där markeringarna jag har gjort så att den här bilden blir lite mer läsbar. Så. Det här är Jonatecken, att ett ont och trolöst släkte ska inte få något annat tecken än profeten Jonas tecken. För liksom Jona var i den stora fiskens buk i 3 dagar och 3 nätter så ska människosonen vara i jordens inre i 3 dagar och 3 nätter.
Det här tecknet, det är inte Jesu uppståndelse efter 3 dagar i graven. Och det menar jag beror på att det är ju för folket i Nineve, det kan vi se i ett parallellställe då i Lukas. Och de visste ingenting om 3 dagar i någon fiskmage. Det Jona sa till folket i Nineve, det var att om 40 dagar så ska Nineve förstöras. Han berättade inte för dem att han hade varit några 3 dagar i magen. Så därför kan inte tecknet för Nineve-folket vara magen, för då skulle han ha berättat om det. Utan tecknet måste vara det han sa, att om 40 dagar så ska Nineve förstöras. Tecknet är också för ett ont och trolöst släkte, som ni kan se här uppe. Och uppståndelsen var inte för ett ont och trolöst släkte, utan uppståndelsetecken var för troende. Det kan vi se i 1 Korintherbrevet 15, där Paulus beskriver ett antal människor som såg Jesus efter hans uppståndelse. Och de var samtliga troende. Bland annat så nämner han en grupp på 500 personer, icke namngivna, men han är noga med att betona att det var 500 bröder som såg Jesu uppståndelse. Så att Jona tecken kan inte vara uppståndelsen eftersom det är för ett ont och trolöst släkte. Och Jesus visade sig inte för det här onda och trolösa släktet. Nej, tecknet är alltså det som Jona sa, att om 40 dagar ska Nineve förstöras. Och Jerusalem förstördes också 40 år senare. Det kan vi se, det kan vi veta utifrån den sekulära historien. Vad menar han då med att människosonen ska vara jordens inre, som det står om här uppe? Jo, som ni ser där så det grekiska ordet för jorden, det är samma ord som landet. Och när Bibeln pratar om landet så brukar det mena Israel. Och inre, det är samma sak som hjärta. Så att på samma sätt som Jona var i fiskens buk i 3 dagar och 3 nätter, så ska människosonen vara i landets hjärta i 3 dagar och 3 nätter. Och vad är landets hjärta? Jo, det är Jerusalem. Och Jesus var precis 3 dagar och 3 nätter när han predikade om Jerusalems förstörelse alldeles innan sin korsfästelse. Han kom till Jerusalem på lördagskvällen och han slutade predika på en måltid som han hade på tisdagskvällen. Det är alltså exakt 3 dagar som han var i landets hjärta. Och han kände säkert samma vånda som Jona gjorde när han var i den här fiskens mage. Den sista biten vi ska titta på här är längden på den andra exilen, som är 1960 år. Och det kan vi veta utifrån det här stället då, från 3 Moseboken 26, där Gud varnar folket, varnar israeliterna och säger så här till dem: ni ska bli slagna av era fiender. Och nu pratar han om första exilen, alltså den i Babylonien. Men om ni trots detta inte lyssnar till mig, då ska jag tukta er 7-falt värre för era synders skull. Och hur lång var den första exilen? Jo, den var 70 år. Vad innebär det då att de ska bli tuktade 7-falt värre under den andra exilen? Jo, 7 gånger 70 som är 490 år. Men läser man 3 Mosebok 26 noggrant så upprepar Gud det här med 7-falt värre 4 gånger i de här olika verserna som vi ser här. Och det betyder att tar vi de här 490 åren gånger 4, då är vi framme i exakt de här 1960 åren som är den andra exilen. Det är de här 1960 åren som går från det att första templet blir förstört, som historikerna säger var ungefär år 70, till dess att Jerusalem har kommit tillbaks till sitt land då, som sker när vedermödan börjar. Nu är vi framme i den sista fasen av den bibliska historien, sluttiden alltså. Och den inleds med vedermödan, som vi tidigare sett att det är den sista och 70:e utav Daniels årsveckor. Och som alla årsveckor så pågår den under 7 år. Så låt oss gå till Daniel 9 som beskriver de här årsveckorna.
Efter de 69 veckorna ska den smorde förgöras, och då pratar vi alltså om korsfästelsen. Och staden och helgedomen ska förstöras. Då pratar vi om det som skedde ungefär år 70 när romarna kom och intog Jerusalem och förstörde staden och templet. Och det var 40 år efter korsfästelsen. Men slutet kommer som en störtflod. Han ska stadfästa ett förbund under en vecka. Och vi sa också tidigare att det finns delade meningar om vem han är. Men det viktiga i det här sammanhanget är att förbundet stadfästs under en vecka. Då kan vi alltså veta att det handlar om en årsvecka som är 7 år. Och den här vedermödan varar alltså under den veckan. På styggelsers vinge ska förödaren komma till dess att förstöring utgjuts över förödaren. Och förödaren i det här sammanhanget, det är antikrist. Det är en person som kommer att dyka upp under vedermödan, som kommer att vara besatt av djävulen själv faktiskt. Och han kommer också att vara den främsta orsaken till att tiden kommer att bli så svår för dem som är kristna och troende. Vedermödan avslutas med återkomsten. Och det finns naturligtvis flera bibelställen att ta upp när det handlar om återkomsten. Och jag har valt ett ur Hebreerbrevet 9 då. Kristus ska träda fram en andra gång, inte för att bära synd utan för att frälsa dem som väntar på honom. Första gången bara en synd då när han dog på korset. Andra gången så kommer han att frälsa oss, att rädda oss genom att vi får våra uppståndelsekroppar. Och Jesu återkomst har vi här då i kronologin. Och som ni ser så inträffar den år 5999 efter skapelsen. Eftersom den är 7 år efter vedermödans början år 5992. Nu har jag inte varit så där jättenoga tidigare med att förklara alla de här årtalen annu mundi eller efter skapelsen. Men de finns i bilderna, så att om du tvivlar på de här 5992 så gå bara tillbaka några bilder så kommer du att kunna göra den beräkningen. Men det innebär att Jesus kommer alltså inte år 6000 efter skapelsen utan ett år tidigare. Och vad beror det på? Ja, vi kan gå till Jesaja för att börja förstå det. Där det pratas om att dagen kommer för Herrens hämnd, ett vedergällningens år, då han utför Sions sak. När Jesus kommer tillbaks så kommer han ju att utföra dom över ogudaktigheten och de ogudaktiga. Och därför kan han inte komma tillbaks och gå in i tusenårsriket omedelbart, utan domen måste vara färdig innan vi går in i tusenårsriket. Dessutom så kommer jorden att vara ganska sargad när Jesus kommer tillbaks efter alla krig och sånt som har varit, inte minst under vedermödan. Och därför så kommer det ta ett tag för Jesus tillsammans med sina troende att rensa upp på jorden innan vi kan gå in i tusenårsriket eller gudsriket. Och templet måste dessutom renas eftersom det kommer att vara besudlat utav antikrist under vedermödan. Det finns också en annan orsak. Ni ser att jag har skrivit här att det är det sista jubelåret, har jag skrivit här borta. Och det beror på det att, som ni kommer ihåg, så avslutas var sjunde årsvecka utav ett jubelår. Och eftersom det 70:e jubelåret är jämnt delbart med 7, så avslutas även den 70:e jubelåret utav ett jubelår. Och det är historiens sista jubelår. Och det är det vi har här alltså, det sista jubelåret som varar under ett år. Och det är det som motsvarar vedergällningens år då, som Jesaja 34 talar om. Det är det 120:e jubelåret, så Jesus kommer alltså tillbaks under det, i början på det 120:e jubelåret. Och det går ett år till dess att Gudsriket börjar här. Och Gudsriket börjar exakt 6000 år efter skapelsen. Och observera alltså att jubelår slutar med 49 och 99 har vi sagt. Och det sista jubelåret, det börjar 5999 som är ett jubelår alltså. Och det avslutas utav att vi går in i nästa fas då av historien som är Gudsriket. Som varar i 1000 år och som börjar år 6000 efter skapelsen.
Och Gudsriket finns beskrivet i Uppenbarelseboken 20 på flera olika ställen, bland annat här då i den tredje versen. De levde och regerade med Kristus i 1000 år. Här har vi de här 1000 åren. Efter 1000-årsriket så kommer den slutgiltiga domen, eller den yttersta domen, kallar också för den vita tronen. Jag såg en stor vit tron och honom som satt på den. Och jag såg de döda, stora och små, stå inför tronen. Och böcker öppnades och de döda dömdes. Det är alltså en annan dom än den som kommer att ske under vedergällningens år. Den första domen brukar kallas för Kristi domstol, medan det här är då den yttersta eller den slutgiltiga domen. Och detaljerna och skillnaderna i dem, det går vi inte in på nu, men jag kommer att göra det när jag pratar om, jag kommer att göra det i framtida såna här presentationer. Den yttersta domen, den inleder då evigheten. Och evigheten, den varar i oändlig tid, det hörs på namnet. Och det står de i Uppenbarelsebokens 22 kapitel. De ska regera som kungar i evigheters evigheter. I den här bilden så har jag sammanfattat alla Daniels 70 årsveckor. Och som du ser är den ganska detaljerad. Varje årsvecka finns där som en gul kloss. Och varje jubelår finns där som en blå remsa efter vart sjunde utav de här årsveckorna. Jag har inte för avsikt att gå igenom bilden i detalj, utan det är en sån här, det är sånt här ställe där du kan pausa videon och studera vidare själv om du finner det här intressant. Här har vi nu hela den bibliska historien, allt ifrån skapelse till Gudsriket. Och jag vill visa i den här bilden att tiderna innehåller vissa symmetrier. Och det är inget som uttryckligen står i Bibeln att historien behöver göra. Men det är ett nödvändigt resultat av de matematiska beräkningar vi gör helt enkelt. Och jag tror personligen att det är ytterligare ett sätt för Gud att visa vem som sitter i historiens förarsäte. För att hitta de här symmetrierna så måste vi införa en tidskloss till. Och det är den här. Och eftersom den inte ligger på den kritiska linjen så är den grå. Den är på 430 år och vi kan få fram den då utifrån Galaterbrevet där det står så här. Nu gavs löftena till Abraham och hans avkomma. Det är alltså Abrahams löfte vi talar om. Ett testamente som Gud i förväg gjort giltigt kan inte upphävas av lagen som kom 430 år senare så att löftet skulle bli ogiltigt. Här pratas det alltså om två händelser, löfte och lag, och det går 430 år mellan dem. Och lagen, den vet vi, den gavs här när samtidigt, eller samma år i alla fall, som Israel gick ut ur fångenskapen i Egypten. Då kan vi dra av de där 430 åren för att få fram när Abrahams löfte skedde. Och som ni ser så har den händelsen ingen sån här händelsepil. Och det beror ju på att den inte ligger på kritiska linjen, så att vi behöver inte den uppgiften för att kunna räkna fram våra 6000 år. När vi nu har de här extra uppgiften, den här extra tidsuppgiften, då kan vi hitta den första nivån på de här symmetrierna. Och de är att historien består utav fyra stycken 500-årsperioder på det här sättet. Där den första startar vid Abrahams födelse och slutar vid uttåget och Moselagen. Den andra börjar där och håller på fram till dess att det första templet är klart. Den tredje håller på till dess att Koresh utfärdar sitt påbud, vilket är samma sak som att fångenskapen i Babylonien var slut. Och den fjärde håller på fram till att Gudsriket börjar här borta. Och då betonar jag när det gäller den sista perioden här att de där 500 åren är exklusive det här gapet i Daniels årsveckor. För att vi har ju tidigare sett att det är då som den profetiska klockan står stilla för Israel. Och då ska man heller inte räkna med det i de här tidsberäkningarna. Det finns ytterligare en nivå på
symmetrier här. Och det är de här. Och det innebär att de första 500 åren, det är en period utav ett löfte som skulle komma till här borta. Nästa 500 år, då uppfylls löftet, och sen nästa 500 år, det är då som domen kommer. Och vi kan se att det finns en viss struktur på de här tiderna. Om vi börjar med den första här då, så går det att räkna ut ifrån de uppgifter vi har att det tog 70 år från Abraham föddes här borta till dess att han fick sitt löfte. Sen har vi sett att det går ytterligare 430 år då till uttåget. Och det har jag kallat för en period utav fördröjt löfte. Och det beror på det att löftet innebar ju bland annat att Abraham skulle bli en stor nation. Och den nationen, den bildades ju när Israel vandrade ut ur Egypten och när man fick lagen 7 veckor senare. Så att löftet som kom här borta, Abrahams löfte, det tog 430 år att uppfyllas. Det är ett fördröjt löfte och det uppfylldes vid uttåget och lagens givande. Sen är det uppfyllt under 500 år. Och det är under den tiden då som Israel, dels vandrar de i öknen, dels så intar de Kanaans land och de har en period av domare. Och det är David som kommer till och några andra kungar. Och perioden slutas med att Salomon bygger sitt tempel och templet är klart här. Då är perioden klar. Men som ni kommer ihåg, så samtidigt med att templet invigdes så utfärdade Gud en varning. Varning för dom, som det står här. Och det var det att om judarna misskötte sig så skulle Gud förstöra både staden och templet. Och det gjorde han, eftersom judarna misskötte sig. Det gjorde han 430 år senare. Här har vi exekveringen då, eller verkställandet utav domen. Så att på samma sätt som vi har en tid här på ett fördröjt löfte under 430 år, så har vi en tid här om en fördröjd dom på samma 430 år. Och den här 70-årsperioden här borta, den motsvarar då utav den här 70-årsperioden som är tiden i Babylonien innan Koresh utfärdade sitt påbud och judarna fick återvända till sitt hemland. Den här bilden, den är en sammanfattning utav den här bibliska kronologin som jag har beskrivit i den här PowerPoint-presentationen. Och låt mig repetera ett par saker då som kan vara viktigt för förståelsen. De mörkblå pilarna, det är för sådana händelser som inträffar på jubelår. Och de cerisa eller violetta fältena, det är för den kritiska linjen. Och med den kritiska linjen menar jag alltså de årtal som behövs för att kunna bevisa att historien är de här 6000 plus 1000 åren. Längst ner i figuren så finns också de bibelställen som jag har använt för att plocka fram årtalen på den kritiska linjen. Tycker du att det här är en bra bild och vill kunna använda den i framtida studier, så pausa gärna videon nu och ta en skärmdump eller liknande utav bilden. I Uppenbarelseboken 22 så säger Jesus att han är alfa och omega, eller A och O, den första och den sista, begynnelsen och änden. Och det säger mig att Jesus, han har varit med under hela den här bibliska historien, under hela frälsningshistorien. Han har varit med allt från skapelsen och han kommer naturligtvis att vara med på ett mycket konkret sätt vid sin återkomst och under Gudsriket. Jag har framfört ett antal argument för att den här kronologin är unik. Och de argumenten, de är att den hämtar alla sina uppgifter uteslutande från Bibeln. Det finns inga sekulära datum. Det finns inga astronomiska händelser. Det finns inga personliga uppenbarelser. Utan allt är från skriften själv. Den är komplett. Och med det så menar jag att det finns inga luckor. Det finns inga tidsluckor mellan de här perioderna. Och det innebär att vi behöver inte gissa på ett enda ställe, utan alla tider finns där för att vi ska kunna räkna ut längden på historien. Och den är också exakt. Och med det menar jag att
De här 6000 åren, de kan vi förvänta oss från andra ställen, från andra bibliska ställen alltså. Och sen när vi gör den här beräkningen så finner vi att vi kommer till de här 6000 åren exakt. Och kronologin är verifierad. Den är verifierad i så motto att alla de viktiga händelserna inträffar på jubelår. Abraham, Isak och Josef, de föds alla på jubelår. Uttaget ur Egypten var på ett jubelår. Kanan var färdigintaget på ett jubelår. Det första templet stod klart på jubelår. Korers påbud, som också avslutade den babyloniska fångenskapen, var på ett jubelår. Andra templet stod också klart på ett jubelår. Och Jesus kommer att komma tillbaka på ett jubelår. Och det är ju det 120:e jubelåret då, eller det sista utav jubelåren. Två av de här händelserna, de inträffar dessutom på väldigt speciella jubelår. Och det gäller uttaget ur Egypten. Det sker på jubelårernas jubelår, eller på det 50:e jubelåret. Och det beror ju på att det var den kanske allra mest speciella händelsen. Det var ju då som man säger att den israelitiska nationen föddes. Det var då man vandrade ut ur Egypten, det var då man gick över Röda havet och det var då som man fick motta Moselagen på Sinai berg 7 veckor senare. Men också det 70:e jubelåret är väldigt speciellt. Det var då som Koresh utfärdade sitt påbud som avslutade den babyloniska fångenskapen. Och eftersom Gud hade lovat att fångenskapen skulle ta slut efter 70 år så uppfyller han alltså det i dubbel bemärkelse. Dels så var det efter 70 bokstavliga kalenderår och dels var det på det 70:e jubelåret. Den här kronologin som vi nu har sett, den visar alltså att vår Gud verkligen har kontroll över historien. Och det innebär att vi som kristna kan känna oss trygga. Vår Gud gör inga misstag, mina vänner. Han har fullständig kontroll över det som händer i historien. Och därför kan vi också vara trygga i att han har fullständig kontroll över det som han tillåter hända i våra egna liv. Och den tryggheten är väldigt värdefull för min del. Det följer ytterligare en bild i den här presentationen, men den är egentligen överkurs. Och det handlar om en uppgift som jag har angett som jag inte har bevisat, men det är det jag kommer att göra i den sista bilden. Den här sista bilden, den är egentligen överkurs som jag har sagt tidigare. Den är till för er skeptiker som liksom jag själv gärna vill ha saker bevisade innan man kan tro på dem fullt ut. Och jag har sagt en sak tidigare som jag inte har bevisat och det är att Josef föddes på ett jubelår. Så att det är precis det som den här bilden vill visa. Och den börjar här borta då med Isaks födelse. Som vi tidigare har sett skedde år 2099 efter skapelsen. Och det är ett jubelår eftersom det slutar på 99. Sen kan man se i Första Mosebok 25-26. Alla de här referenserna i den här bilden, de är från Första Mosebok. Där kan man se att Isak var 60 år när han fick Jakob. Och utifrån de här uppgifterna kan vi då räkna ut att Jakob föddes det här årtalet. Och som ni ser där så står det 0,5. Och det beror på det att jag har dragit av ett halvt år från de här tidsuppgifterna. De här åldersuppgifterna som finns. Och det har jag gjort av precis samma anledning som jag gjorde det när jag räknade tiden från Adam till Abraham. Så att, har du glömt vad det var så gå gärna tillbaks och kolla. Utifrån Jakobs födelseår så kan vi bland annat räkna ut när han dör, eftersom han blev 147 år gammal. Men ni ser att det är en gråmarkerad ruta i den här figuren och det betyder att det är en sidouppgift egentligen. Det har ingenting med beräkningen när Josef föddes att göra och därför så lämnar vi dem i och med det här. Men det står också att Jakob var 130 år när han kom till Egypten. Och det är samma år som Josef gav sig till känna för sina bröder.
Det var ju när Josef talade om att han var Josef, det var ju då som man kallade på Jakob från Kanans land och han kom till Egypten. Och Bibeln avslöjar också att när Josef gav sig till känna, då hade Egyptens hungerår pågått i 2 år. Och därför kan vi datera även starten av de här hungeråren. Och vi vet också att hungeråren föregicks av 7 år av goda år. Och de goda åren, de började samma år som Josef stod inför farao. Och då var Josef 30 år. Och det gör att vi kan räkna ut när Josef föddes. Och det blir år 2249,5 efter skapelsen. Och eftersom det slutar på 49 så är det ett jubelår, vilket skulle bevisas.